ha en aning och en gnutta och så lite R, och så har man min härliga kärleksgas. Ja, nu har jag hamnat i det här ledarrummet hos Järfälla HC igen, och nu står det några nya gubbar här. Micke Forsberg är tillbaka som tränare. Hur kommer det sig, Micke? Ja, jag fick förfrågan här för några veckor sedan, och ja, så fick jag fundera några ja. Och sen hoppade jag på lite igen. Så nu har jag skrivit ett nytt femårskontrakt med Järfälla. Och en som har skrivit kontrakt också, det är gamla spelaren Jocke Lindvall. Ja, det blev så. Jag fick ta lite lagledarroll här nu. Lagledarroll, ja. Jag hörde att du nyser loss dina axlar, eller hur är det? Ja, det är väl i princip så. Ja, vad tråkigt. Men det här är väl lite roligt också. Du har ju en väldigt annorlunda roll mot vanliga lagledare, kan jag tänka mig. Ja, jag får vara med och härja lite också. Ja. Det är kul. Så, det kändes bra att få vara kvar med grabbarna. Ja. Och sen det här att Micke, killarna känner ju till Micke och hans övning. Han kör bara med 3 övningar, har jag hört, enligt vad killarna säger. Är det så, Micke? Ja. Mm. Men, vad är planen nu då? Nej, planen är ju att vi ska vi ska försöka precis som koppla åt oss de här poängen. Ja, så vi behöver antagligen till att vi, kanske vi fortsätter se ändå. Ja. Allettan verkar väl lite avlägsen kanske, eller? Ja, det hänger lite på de här matcherna, så vi måste ju också ta poäng mot de bättre lagen, de här 4 bästa lagen som ser ut idag. Där måste vi också hänga med och ta lite poäng, men så länge möjligheterna finns, så länge finns poäng att spela om, det är klart att vi ska ju köra stenar för det. Vad har du för koll på de andra, tycker du? Jag har sett alla lag. Du har? Har jag gjort, ja. Så att jag har någorlunda koll, så här, men det ändras ju inte så här jättemycket från år till år. Men känslan av vad du har sett då? Ja, lite. Alltså jag tycker att det har blivit, man säger, många lag satsar kanske lite ungt idag. Och det betyder också att spelet blir därefter. Det är mycket slarvigt. Alltså spelet är lite slarvigt. Det går lite för fort antagligen. Ja. På lite håll och kant. Det ska vi försöka utnyttja nu, absolut. Ja. Jocke, hur ser det ut i laget här för Järfälla då? Ser det ganska bra ut nu, till skillnad från senast. Ja. Och vad har vi nu? Idag har vi tisdag, imorgon möter ni vadå? Vallentuna. Ja, låter som en kul match. Ja. Ja, vi får se hur det går. Kul att se dig igen, Micke. Och lycka till. Tack. Ta en aning och en gnutta och så lite R, och så har man min härliga kärleksgas. Ja. Ja, förlåt,